influencers, att ni, ja, ni är väldigt bortskämda. Hej allesammans och välkomna till mammas första mukbang. Taggad? Jättetaggad. På vad så här god mat så? Jag testade den här sushin igår. Det heter Yum Sushi, ligger på Östermalms, vid Östermalms torg på Sibyllegatan. Alltså det var den godaste sushi jag någonsin ätit. Så vi får se om du tycker detsamma. Ja, men du har ju pratat så mycket om den här nu. Ja, men jag har ju såna höga förväntningar. Ja, alltså jag har verkligen alltså, pratat. De är ju verkligen på topp. Så jag känner att jag kanske blir jättebesviken. Ska vi visa vad vi har? Och vet ni vad, det kommer jag göra med min telefon. Så här ser det ut. Det är miso soup och så är det sushi. Lax avokado. Och sen är det här en spicy tuna roll. Och jag lovar er. Okej, vi börjar med, vad jobbar du med? Förutom med dig så jobbar jag ju med hälsa. Försöker att få folk i balans helt enkelt. På 120 dagar. Jag har ju testat dig och det var ju riktigt illa. Ska vi börja med de här? Så det blir spännande att se hur ditt resultat ser ut om 120 dagar. Om det blir någon skillnad. Det var ju ett test som tydligen var det värsta hon hade sett. Är din mamma anställd av dig? Tycker du känns som hon hjälper dig rätt mycket? Du är inte anställd men du fakturerar ju. Nej, men gud. Jag kan ju inte ens äta sushi. Va? Den här ramlar ju bara ihop. Ja, vad gör du? Det här kommer bli... Nej, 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 nej. En avokadobit. Men hallå, nu kommer du inte kunna testa. Nu blir inte det en rättvis provsmak för dig. Nej, gud. Alltså, okej. Var den god? Var den god? Den var god. Men okej, svara på frågan. Alltså jag kan inte äta dem, de är jättestora. Om du anställer mig. Nej. Men hon hjälper till ganska mycket. Okej. Idag så har vi ju fotat och filmat och hållit på hela dagen liksom. Och sen sköter du... Det är allt jävla. Så sköter du ekonomin. Varför äter jag det här från dit när jag har sånt här på min? Kan jag vet inte jag. Vad är Hannas bästa och sämsta? Vill inte du ha wasabi i såsen resten? Jo, oj det glömde jag. Alltså, vad är mina bästa och sämsta egenskaper? Ja. Det kan inte behöva sådär lång betänketid. Jag vet inte hur mycket jag ska säga här. Jag har ju mycket på sämsta egenskapslistan. Nej. Alltså du är ju... Är det sämsta nu eller? Alltså du är ju för snäll. Det är ju dåligt. Du är både och. Du är tidsoptimist. Nej. Jo, nej. Absolut. Ja men alltså du tror du ska hinna hur mycket som helst på en dag. Ja. Det är helt omöjligt att hinna med. Jag är inte sen. Jag kommer inte sent. Nej du kommer inte sent men du hinner ju ingenting utav det du ska göra. Så är du slarvig. Nej. Jo. Du är ju pedant. Du är du är den absolut mest pedantiska personen jag någonsin har träffat. Nej. Jo. Slarvig är dina mått mätta. Det är verkligen... Ja, det är att jag istället för att jag lägger mina, om jag får mig smycken och jag ska sätta av mitt smink, så lägger jag det på mitt handfat. Du hade ju liksom lagt dem, gått in och lagt dem i garderoben längst in i din lilla smyckeslåda. Lite bekväm. Vad betyder det? Ja. Du menar att jag tar taxi? Ja. Istället för att... För det där är också någonting du har fått för dig. Jag åker buss kanske. Nej, jag skulle aldrig ta en taxi mitt på ljusa dag, men jag gör ju det på kvällarna. Jag ska hem. Men om vi ska åka till flygplatsen. Då kan du ta de bästa egenskaperna nu. Nu har du bara sagt det dåliga. Vad tycker du om sushi? Visst är den god? Avokadon tror jag är min favorit. Ja men alltså visst är laxen är ju hur fräsch som helst också. Ska vi dela på den här? Mina bästa egenskaper. Ska jag ta den här? Ja. Mina bästa egenskaper. Tack. Thank you.
De sämsta kommer på hur fort som helst. Nu blev det tyst. Men de bästa. Vad är de bästa egenskaperna? Ja, men det får jag vara lite snabbare på att svara. Gör allt för att betänketiden ska bli så lång som möjligt. De bästa egenskaperna. Ja, men gud, jag kommer inte på någonting. Nej, men du är väldigt omtänksam, bryr dig om andra. Men gud. Va? Jag kan inte äta det här. Alltså, du har väl ätit sushi flera gånger. Gud, vad mätt är det? Jag måste vila lite. Jag tycker att det är så här, jag är nöjd med att jag har fått tillräckligt med komplimanger. Vad mer? De här var goda. Hallå? Mm. Det är ändå bra med mig. Att jag är omtänksam. Mm. Typ. Ja, men det är väl en väldigt fin egenskap att bry sig om andra så här mycket. Mm. Ja, då lämnar vi det där då. Det var det som var bra med mig. Nej. Fan! Mamma. Men. Det här mamma går är svindigt. Vi ska kasta in det här innan vi ska. Så det här brukar väl ändå inte hända mig. Jo. Det här är ju. Det är ju det. Dina onda. De onda mindre bra egenskaper. De onda egenskaperna. Du slarv, jag tänker inte för liksom. Men vadå? Men man kan ju inte förutspå att alltså, man ska tappa. Jag skulle aldrig sitta och äta så här på mitt marmorbord. Nej. Nej. Men jag använder ju mina grejer. Du använder ju inte dina saker. Jag har varit mer så än vad jag är nu. Ja, då har jag blivit loosen up på det då. Precis, men. För det så kan man ju vara lite. Du skulle ju vara lite mer åt andra hållet. Ja, är det liksom. Men... Jag skulle och väder, aldrig... det regnar och är lera ute så behöver man inte ta sina nya vita pälsstövlar och gå ut med. Nej, men det hade jag inte gjort heller. Som blir förstörd. Vita pälsstövlar. Direkt när du går utanför dörren så har du liksom. Vita pälsstövlar hade jag aldrig haft på mig. Men jag hade kunnat ta på mig en beige kappa typ. Så det råkade. Det här med skorna, det har hänt otagliga gånger. Ja. Otagliga, ja, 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 ja. Okej. Okay. Och du tar gärna mina skor också. Nej. Och tar ofta mina grejer. Nej. När vi, alltså när vi var i Dubai så hade jag packat ner mina egna saker. Och du hade två resväskor full med dina kläder. Ändå var du på mina grejer. Ja, det var dem du skulle använda. Ja, det finns en anledning till det. Hela din resväska var ju full av mina gamla saker. Som jag inte har sett på ett tag. Och då kändes det jättekul. Jag bara, men gud, den här är ju jättefin. Den har jag glömt bort. Det finns väldigt roligt. Är din syster din helsyster? Ni syns inte så ofta tillsammans i er familj. Och så är det ju. Vi har ju åkt på jättemycket resor. Du, jag och pappa. Bara. Och inte Amanda. När vi var yngre så var ju hon. Men nu jobbar ju hon ju. Hon jobbar alltid när vi alla har ganska flexiga jobb. Men ni är ju helsystrar. Helsystrar. Mamma och pappa är. Hur länge har ni varit gifta? 25 år. Så 92. Hur många år blir det? 27 år. Är det? Och hur kunde du räkna ut det? 28, för att jag är född 94. Mm-hmm. Så 92. Smart där. Ja. Kanske får lägga till det på den här listan. Att hon är ju lite smartare än vad man tror. Det är faktiskt. Hörrni, det blir dags för ett reklamavbrott och inte vilket som helst, utan ni kommer älska det här. Jag är så peppad på det här samarbetet för att det här är ett märke som jag har haft lite koll på ungefär ett halvår. Och som jag nu äntligen får göra tillsammans med, vilket känns så jävla roligt. Det är AIMS träningskläder och det är på riktigt de snyggaste träningskläderna som jag någonsin har testat. Och det sjuka är att de är inte bara svinsnygga, de är också så sköna. Så sköna. Så att nu kommer jag visa er tre stycken olika looks som är mina favoriter. Och sen så kommer jag även ha en rabattkod såklart. Så att Hanna20 kommer ge er 20% på alla ordinarie priser på deras sajt. Men vi kör igång. Ni kommer älska det här.
Den första looken är det här snygga sättet. Så det är, allt är liksom ribbat. Ser ni? Jätteskönt, töjbart och elastiskt. Och så är det liksom så här lite extra muddar. Så att det sitter, allt sitter på plats. Och sen så är det liksom, nej men alltså passformen är helt perfekt på riktigt. Det här är mitt absoluta favoritsätt. Jag har byxorna som är lite kortare i benen. För det gillar jag. Och sen så har jag då sporttoppen och en grym jacka som jag också tyckte var svinsnygg. Och den här var verkligen jätteskön med. Jag älskar den. Ser ni? Det är så himla schysst kvalitet på de här grejerna. The look. Nej men alltså jag är verkligen, alltså visst är det snyggt? Det är skitsnyggt. Ja, det är skitsnyggt. Jag vill kolla på det här. Också ha en sån här jacka. Jackan är fan underbar, alltså jag dör för jackan. Jag gillar längden på tightsen med, den är jättesköna. Men alltså, jag vill att det här ska vara mitt egna träningsbrand. För det här är de bästa träningskläderna. Look nummer 2. Så här, skitsnyggt. Som sagt, samma ribbade, liksom härliga känsla och sitter som smäck. Alltså, och så otroligt skönt material. Det är verkligen underbart. Jag ska även visa en tröja till. Så här har vi då tröjan till. Också den ribbad och härlig. Det sista sättet som jag vill visa er är det här, pale plum. Skitsnyggt lila liksom, vilket man älskar. Alltså så fint. Och de här byxorna fanns i den här kortare varianten med. Och sen också som jag glömt visa er är ju alltså bakdelen på alla de här träningstightsen. För man får, alltså man får så snygga former. För det är liksom som en söm här bak. Nej, jag kan inte säga annat än att jag är besatt av de här träningssakerna. Så att om ni känner för att ni också vill testa det här. Hanna 20. 20%. Ni vill inte missa de här sakerna. Så sköna. Hoppas nu att ni tyckte att det där var inspirerande. Ni kan gå in på AIM och kolla in deras sajt. Det finns massa mer. Det finns snygga linnen. Det finns cykelbyxor, det finns andra jackor, och det finns allt, liksom, allt finns i massa olika färger också. Och allt håller samma härliga, underbara kvalitet. Så att ni får inte missa det, för jag lovar att ni kommer hitta någonting som faller i smaken. Och det finns ingenting jag älskar mer än när jag har snygga träningskläder som man bara längtar till att sätta på sig. Så, Hanna 20, 20%. Hur var jag som tonåring? Okej, du behöver kanske inte prata när du har liksom halva sushi-brickan i munnen. Hur var jag som tonåring? Ja men så här. Skötte dig i skolan och... Ja men det var ganska bra. Visst var jag det? Nästan bättre än nu. Nej. Mm. Va? Vänta, vad menar du då? Ja, att du var... lugnare då än vad du är nu. Vadå lugnare då? Vad menar du? Jag var mindre orolig då än vad man är nu. Nej, det är för att du har kontrollbehov. Nej. Så, när jag bodde hemma då hade hon ju kontroll på mig, men nu har hon inte det längre. Vad är det absolut roligaste ni har gjort tillsammans? Ja, det var alla resor. Ja, men alla resor vi har gjort med Bonnie. Mm. För du är ju ganska... kontrollbehov. Bonnie är ju absolut inte så, ni är ju väldigt olika. Mm. Så att Bonnie brings out the best in you, om man ska säga. Vi var ju i LA för 2 år sedan eller någonting när det var. Och vi var på någon bungalow och drack några glas vin och sen så blev det tequila shots. Och sen när vi skulle gå och käka middag efteråt så var det ju ingen dagen efter som kom ihåg vad det var vi hade ätit eller vart vi hade varit. Ingen av oss minns vad vi hade ätit i middag. Jo, jag kommer ihåg att det var jättegott. Nej, det var ju äckligt. Ja, det kanske var. Ja. Det var inte gott, vill det vara grejen. Ja, men vänta nu. Det var någonting som var gott. Nu har jag sushi mellan tänderna. Tycker du det är jobbigt att behöva styra upp din dotters, din vuxna dotters liv? Mm. Det är väldigt svårt när hon inte vill bli uppstyrd. Tips.
Mottages, gärna. Ja. Jag skulle kunna styra upp dig så himla bra så att du skulle komma i total balans inom alla områden. Du tycker att jag ska leva och vara på ett visst sätt. Och sen kanske inte jag vad menar du nu? Men du vill att jag ska träna och springa maraton. Bara för du har gjort det, du var liten. Ja, alltså jag har sprungit maraton. Nej, men du har ju tävlat. Nej. Du har ju tävlat i skidåkning och alltid orienterat och sprungit. Helt mamma, fel. Jo, det här är så här vi visste. Nej, jag vill att du ska träna för att vill att jag ska springa. Bra. Du måste komma in lite. Du vill att jag ska springa maraton och sånt. Nej. Jo, men det är ju din, det skulle du tycka var jättekul om jag sprang ett maraton. Medan jag är lite mer så här, nej, jag tror inte att det är min grej. Men vi har ju lite olika syn på vad som vi tycker är kul i livet, som säger så. Nej, alltså jo. Ja, det är mycket man tycker är kul, men så nej, men jag är ju hälsosam. Du måste även bli mer hälsosam, för du ser man ju det här testet som jag gjorde på dig. Ja, men det här balanstestet, då ser man ju att du är ju totalt under isen på världarna där. Vad var frågan? Du kan jobba med att behöva styra upp din dotters och snitt. Ja. Okay. Men det är inte så, tycker jag är jobbigt. Men det är inte så att du är, varför äter jag mer? Jag är jättemätt. Det är inte så att du är orolig liksom. Jo, men det kan jag vara. Nej. Kan du på riktigt känna dig orolig? Ja. Varför det? Ja, nej men alltså, för att du stressar. Det här är verkligen en överbeskyddande person. Nej, du stressar så alla mycket. Jamen. Sover för dåligt. Nej. Hur vet du hur länge jag sover? Va? Du vet inte hur mycket jag sover. Alltså, man kan inte vara ute och festa, komma hem klockan 3 och sen så ska man sticka ut och träna klockan 2. Nej, det har jag aldrig gjort. Jo. Nej. Du lever lite dubbelt. Jag har aldrig kommit hem klockan 3 på morgonen och gått upp och tränat klockan 7. Jo. Nej, det har jag aldrig hänt. Så här är det också. Mamma är ganska svart eller vit. Så är det ju. Antingen så är det så, alltså, antingen är det någonting jättebra eller så är det någonting jättedåligt. Det finns liksom inte riktigt mycket där emellan. Nej. Och hon har ingen självinsikt heller. Vad tycker du om själva influenceryrket? Jag tycker att det är ett häftigt yrke faktiskt. Ja, men jag tycker det är kul att se att så många unga tjejer lyckas så bra som influencers. Och häftigt sätt att marknadsföra på. Istället för att använda den här traditionella marknadsföringen som man ser på tvn och sådär. Som inte är speciellt trovärdig, så tycker jag att det här är en bättre typ av marknadsföring. Mm. Sen så kan jag ju tycka att influencers, att ni ni är väldigt bortskämda. Okej. Okay. Ja. Det är faktiskt, alltså jag har fan insett det på senaste. Vi är så bortskämda liksom, och så som jag, om man får gå på ett event liksom och liksom få den här fina maten och man får någon så här fin goodiebag och så, det är liksom helt fantastiskt för någon som aldrig får uppleva det. Medan ni är så bortskämda liksom, så ni knappt uppskattar det. Det är faktiskt väldigt sant. Det ska vara så jäkla märkvärdigt för att folk ska gå på vissa event och så. Ja. Så jag kan tycka att men så blir det ju. Alltså, det är ett bra yrke, men men det är en sak, är man ska fan vara tacksamma för. Ja, men jag vet, men så är det med alla. För att ni kan få jobba på det här sättet, för det är ju helt så. Absolut, men så är det med alla liksom. Det är samma sak som folk som inte har den friheten som du har kanske i ditt jobb. Kan ju också vara så här, men gud, du borde vara så himla tacksam och du är så bortskämd att du kan resa hela tiden när du vill och sådana grejer. Så att det blir ju, alltså det är klart att det blir så när man gör någonting hela tiden. Så det är klart att att det blir en vanesak. Sen så är det ju, absolut ska man ju allt, man ska ju vara tacksam för det man har. Det är ju någonting som jag tror att man kan jag tror att det ger en väldigt mycket att vara det. Vad bråkar ni mest om? Det du vill bestämma. Mamma vill bestämma över mitt liv. Och jag försöker förklara för henne att jag har en egen. Alltså att det jag klagar mest på, det är att jag tycker att du slösar bort
massa pengar och att du är alltså jag är en av de mest ekonomiska av alla jag känner. Ja, men det är ju bara för att du känner massa influencers i Sverige. Som är slarviga. Eller som är inte ekonomiska. Ja. Ja, men jag är på det, en av de, alltså alla mina vänner, jag är nog kanske den mest ekonomiska. Ja, men det säger... Olivia kanske är. Det säger en hel del om hennes vänner. Mm. Men vad bråkar vi mest om? Att... Mm, ja men sen, ja men det är väl att jag lägger i för mycket. Lägger mig i saker. Fast det är också mitt fel, för jag låter ju, jag kan ju inte ens köpa en present till någon av mina vänner utan att jag måste fråga dig. Vad du ska köpa? Ja, ja men jag kan inte ta beslut själv. Nej. Och någonstans så... Och då så blir du irriterad när jag säger vad jag tycker. Ja, för att jag vill, så att det är mitt fel lika mycket, jag öppnar ju upp för att du ska kunna bestämma. Mm. Och sen blir jag irriterad för att du försöker göra det. Precis. Du är väldigt beroende av mig. Utan mig så skulle ju allt bara... Nej. Korthuset skulle falla. Nej, så... jag hade lovat att jag hade klarat mig. Hade jag behövt så hade jag... Jag känner mig väldigt osäker. Jag känner mig att jag bara är lite smart. Att jag utnyttjar systemet, kan man säga. Det var väl allt. Hoppas du tyckte det var kul. Jag måste säga att anledningen till varför vi åt sushi, nu vet inte jag alls om det här kommer se lika härligt och gott ut som när Linn Ahlborg äter sushi. Men ärligt talat, varje gång hon gör mukbang och äter, hon äter typ allt sushi än hennes mukbangs, så ser det så gott ut. Men hon kanske kan äta med lite stil och etikett. Jag vet inte, du var redan inte, du kvalde inte med i den tävlingen. Men jag kanske ser lite härligt ut när jag äter sushi. Ja. Glöm inte att prenumerera på min kanal, likea, gilla, skriv vad ni tyckte var bra, dåligt. Jag behöver feedback från er. Och tack för att du var med, mamma. Ja, tack för att jag fick vara med. Hejdå. Hej hej. Vad säger du? Ja, men det, mamma, alltså... Ja, men det där kan vi ju inte sända. Varför inte det? Nej, det blev ju inte alls bra. Varför inte det? Nej, jag känner... Först så måste man ju kunna äta lite så här, lite med lite värdighet. Och sen, man kanske vill göra sig i ordning lite innan. Liksom sitta så här. Opiffad och... Hon sa att hon inte var perfektionist. Mm.